I höst är det val i Sverige. Valet kommer att spelas på en ojämn politisk spelplan. Det långa socialdemokratiska maktinnehavet har fört med sig stora fördelar. Socialdemokraterna har utformat institutioner och regelverk på ett sätt som ger partiet ett större inflytande än vad opinionsstödet speglar. Genom skräddarsydd lagstiftning och politiserade institutioner har Socialdemokraterna skapat en politisk hävstång som gjort att arbetarrörelsens olika delar har kunnat stärka varandra. I veckan släppte vi på Timbro en ny rapport där vi kartlagt hur de här fördelarna ser ut. Vi har hittat fem områden där det behövs reformer för att bryta länken mellan staten och socialdemokratins organisationer. För det första Socialdemokraternas ekonomiska övertag. Trots att Socialdemokraterna har tappat hundratusentals medlemmar de senaste decennierna är partiet rikare än någonsin. Vi har gått igenom alla intäkter de svenska riksdagspartierna redovisat mellan åren 2018 och 2020 i Kammarkollegiets register över partifinansiering. Resultatet visar att Socialdemokraterna på tre år haft nästan 1,6 miljarder kronor i intäkter. Mer än tre gånger så mycket pengar som Moderaterna och nästan lika mycket pengar som alla andra riksdagspartier tillsammans. Det största skälet till det ekonomiska övertaget är Socialdemokraternas spelbolag A-lotterierna. Socialdemokraterna har drivit en hård kampanj mot svenska och utländska spelbolag men har samtidigt utformat svensk spellagstiftning för att gynna sitt eget spelbolag. Sverige har ett generellt lotteriförbud. Vem som helst får inte bedriva lotteriverksamhet men A-lotterna är undantagna från förbudet. Dessutom har de undantagit sitt eget lotteri från spelskatt, kundkännedomskrav och kreditförbudet. Jag tänkte gå igenom vad de här tre undantagen innebär i praktiken. Jag börjar med spelskatten. Anordnare av spel i Sverige måste betala en särskild spelskatt på 18 procent på spelet. Det här gäller inte om anordnaren är en allmännyttig förening. Socialdemokraternas lotterier är därför undantagna från den särskilda spelskatten. Vilket 2020 motsvarar en skattesänkning för partiet på åtminstone 32 miljoner kronor. Varje år. Kundkännedomskravet, varför är det viktigt? Kundkännedomskravet kommer från den svenska implementeringen av EU-direktivet om penningtvätt och terrorfinansiering. För att säkerställa att kriminella gäng och terrorister inte tvättar pengar eller finansierar olaglig verksamhet så måste ett stort antal branscher, bland annat spelbranschen, ha ett särskilt kundkännedomskrav. Det betyder att aktörer på marknaden måste veta vilka kunderna är och kontinuerligt bedöma risken för penningtvätt och vidta en rad åtgärder för att minska risken för utnyttjande. Den socialdemokratiska regeringen har, såklart, gett möjlighet för undantag. Vilket gjorts för A-lotterierna. Kraven på Socialdemokraternas egna lotteri är därför lägre än för exempelvis Svenska Spel. Insynen är dessutom obefintlig. Om jag som privatperson eller om ett företag ska donera pengar till ett parti och beloppet överstiger 0,05% av ett prisbasbelopp så får det inte ske anonymt. I år, 2022, är prisbasbeloppet drygt 48 000 kronor. Det betyder att alla donationer över drygt 2 000 kronor måste ske helt öppet. Den här lagstiftningen togs fram för att stora organisationer, företag och rika privatpersoner inte ska kunna köpa sig inflytande i partier utan att allmänheten känner till det. Men såklart omfattas inte a av det här. I teorin kan därför LO eller andra organisationer pumpa in mångmiljardbelopp utan att journalister eller väljare känner till det. Det sista undantaget gäller kreditförbudet. Enligt spellagen får anordnare av spel inte sälja spel på kredit. Alltså att man lånar pengar för att spela spel. I propositionen, alltså lagförslaget, beskrev den socialdemokratiska ministern Ardalan Shekarabi krediter för spel som särskilt riskfyllda i och med att personer kunde lockas att spela över sin ekonomiska förmåga och att det därför var motiverat med ett fortsatt allmänt förbud. Även här har alltså A-lotterna ett undantag. En stor skandal för något år sedan var att Socialdemokraterna sålde lotter på kredit till fattiga pensionärer som hamnade hos Kronofogden. Jag tror på en fri marknad. Självklart ska partier få äga och driva lotteriverksamhet och tjäna pengar på det. Problemet är att de riggat systemet så att vanliga företag inte få driva lotteriverksamhet och att just deras lotter får en massa undantag. Och varför har de gjort det? Jo, för att Socialdemokraterna tjänar över 100 miljoner på sina lotter varje år. En annan fördel är fackens rätt att få diskriminera. Fackföreningar i Sverige har en myndighetsliknande funktion. Trots det finns ingen lagstiftning som reglerar fackens verksamhet. Det gör att vissa fack fritt kan ge ekonomiskt stöd till Socialdemokraterna för medlemmarnas pengar mot deras vilja. De senaste tio åren har LO gett närmare 100 miljoner till Socialdemokraterna och det är bara LO det. Flera underorganisationer som Kommunal har också gett mångmiljonbelopp till Socialdemokraterna. Facket har också rätt att utesluta medlemmar som man anser har fel politiska åsikter. Fördel nummer tre Hyresgästföreningens dolda skatt Hyresgästföreningen finansieras inte bara av sina medlemmar. Istället kommer en stor del av pengarna från hyresgäster från den så kallade hyresförhandlingsavgiften. Genom den har föreningen rätt att ta ut en dold avgift av varje hyresgäst i Sverige. Oavsett om hyresgästen är medlem i Hyresgästföreningen eller inte. Timbro och Demoskop gjorde förra året en mätning bland boende i hyresrätt med över 1000 svar och 9 av 10 svarade att de inte kände till att de betalade den här dolda skatten. Totalt får Hyresgästföreningen in drygt 200 miljoner varje år från hyresförhandlingsavgiften. De här pengarna används sen till partipolitisk opinionsbildning. Ett exempel är från förra valrörelsen, 2018, när föreningen hittade på att Moderaternas och Sverigedemokraternas politik skulle leda till högre hyror. Den här automatiska finansieringen av den socialdemokratiska bostadsgrenen måste bort. Fördel nummer fyra. Politiskt snedvriden utnämningspolitik. Politiker i Sverige kan förändra politiken på en rad olika sätt. Genom att lägga lagförslag i riksdagen, få in förslag i statsbudgeten, genom regleringsbrev bestämma hur myndigheterna ska jobba och genom utnämningar av viktiga statliga funktioner. Flera av de här tillvägagångssätten måste gå genom riksdagen. Men utnämningar av generaldirektörer, alltså de högsta cheferna på myndigheterna, gör regeringen helt själva. I en granskning vi på Timbro gjort av de här utnämningarna som regeringen Löfven gjorde 2014 2020 visar vi att nästan var fjärde myndighetschef, 40 av 173, varit politiker. Av dem var 22 socialdemokrater. Men det är skillnad att vara generaldirektör för exempelvis Nämnden för hemslöjdsfrågor och Försäkringskassan. Eftersom Försäkringskassan har mycket mer att säga till om. Tar man hänsyn till storleken på myndigheterna har hela 90% av de statliga tjänstemän som fått en tidigare politiker som högsta chef under den här perioden fått en socialdemokrat. Biståndsmyndigheten Sida, Socialstyrelsen, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Jämställdhetsmyndigheten, Statskontoret, Kustbevakningen, Tullverket, och Myndigheten för ungdoms och civilsamhällesfrågor är några exempel på myndigheter som under S-regeringen fått en generaldirektör med S-bakgrund. Till det ska läggas att sex statliga bolag och nio länsstyrelser har fått S-företrädare som styrelseordförande respektive myndighetschef. S-regeringen har också i ett stort antal fall utsett socialdemokrater till andra opolitiska poster som diplomater, styrelseordföranden och tjänstemän i internationella organisationer. Det rör sig om tidigare politiska medarbetare i riksdag och regeringskansli, partiledare, partisekreterare och andra partinära personer från fackligt håll. Många socialdemokrater som utnämns har inte ens sökt sina tjänster utan rekryterats genom interna kanaler. Ett exempel är när regeringen 2016 valde att säga nej till 28 kandidater till generaldirektör för biståndsmyndighetens Sida för att istället hålla platsen vakant till året därpå när Karin Jämtin avgick som Socialdemokraternas partisekreterare. Hon fick tjänsten utan ens ha sökt den. Att politiker utser partikamrater till några av samhällets viktigaste opolitiska positioner utan transparens, det strider mot grundlagens bestämmelser och internationella åtaganden. 2007 antog Sverige FNs konvention mot korruption. I den åtar sig de undertecknande staterna att etablera transparenta processer för att utse statliga tjänstemän och att ta fram sakliga regelverk för hur urvalet ska göras. Reglerna ska vara baserade på objektiva kriterier, motverka intressekonflikter och tillåta utomstående granskning för att främja meritokrati och god myndighetsutövning. De utnämningar som gjorts uppfyller inte de här kraven. Det konstaterades också av en mängd remissinstanser när kommissionen skulle ratificeras. Vi menar att svagheten i regelverket har utnyttjats av S-ledda regeringar. Det som i andra länder skulle kallas för korruption sker här i praktiken helt öppet. En konsekvens av den här ordningen kan vara att myndigheter inte alltid får den mest lämpade chefen. Ett stort antal offentliga utredningar har pekat på allvarliga brister i ledarskapet på myndigheter. Återkommande slutsatser har varit att Sverige borde införa ett öppet och mer kvalitativt sätt att utse chefer. Om politiken tillåts frångå grundlagens regler och utan öppen granskning utser partikamrater som opolitiska chefer minskar tilltron till att förvaltningen agerar självständigt. Men utser inte de borgerliga partierna sina kompisar när de väl kommer till makten? Det finns ingen motsvarande genomgång av utnämningarna under Fredrik Reinfeldts borgerliga regeringar. Men en liknande granskning som riksdagens konstitutionsutskott gjort men med en bredare definition av partianknytning. Den visade att regeringen Reinfeldt gjorde fler utnämningar från oppositionen, alltså från Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet, än från Allianspartierna. Den sista fördelen. Den politiska folkbildningen. Folkbildningsrådet fördelar statsanslag till Sveriges folkbildningsorganisationer. Rådet är en korporativ organisation där utdelningen av pengar sker som ett samarbete med ett antal förbund. Överlägset störst bidragsmottagare är socialdemokratiska ABF, Arbetarnas Bildningsförbund, som uttryckligen har ett politiskt ändamål att främja arbetarrörelsen. ABF finansieras nästan uteslutande med skattemedel med skattepengar på knappt en halv miljard om året från statliga Folkbildningsrådet. Som jämförelse får förbundet in omkring en miljon genom egna medlemsavgifter. Anslagen används kontinuerligt till politisk verksamhet med LO, Socialdemokraterna och partiets organisationer som stora utbildningsanordnare inom ramen för ABF. Ungefär 60 000 personer inom facket och partiet medverkar varje år i utbildningar bekostade av ABF och skattebetalarna. I praktiken fungerar upplägget så att ABFs statsanslag finansierar partiets och fackets utbildningar och tillhandahåller lokaler och infrastruktur. Folkbildningsrådet har återkommande drabbats av skandaler och saknar oberoende tillsyn. Genom systemet har arbetarrörelsen säkrat hundratals miljoner i ovillkorat stöd varje år. Folkbildningen behöver bättre genomlysning och borde kunna finansieras helt privat. Det sägs ibland att socialdemokratins storhetstid är förbi. Det stämmer att partilandskapet ser annorlunda ut idag. Men det finns en naivitet bland borgerliga företrädare som tror att västvärldens mest framgångsrika politiska rörelse förlorat det strategiska övertag man format under nästan ett sekel. Socialdemokraterna har styrt Sverige 75 av de senaste 100 åren. De har riggat spelplanen till sin fördel för att behålla makten i många år framöver. Det som i andra länder kallas för korruption och hade varit olagligt sker helt öppet i Sverige.